en serie av workshop och seminarier som vi har hållit på samma tema. Och där vi började ganska övergripande och prata om vad standarder i industrin faktiskt är för någonting. Och sen har vi borrat oss ner i detta ämne som är så otroligt viktigt för att få den smarta industrin, alla pratar om, för att få den standarder otroligt viktigt. Så det tänkte vi göra idag. Bra, goda exempel från Sandvik Coromant och Syntel och även från Chalmers som berättar om digitala stambanan, produktion och erfarenheten därifrån. Jag heter Daniel Bokqvist och är biträdande processledare på Automation Region. Och Automation Region är ju många fler än bara mig och min kollega Anna som jag har med mig också här som sköter tekniken i bakgrunden. Per, du kan väl visa min fantastiskt fina bild där på vilka som faktiskt är Automation Region. Det är ju våra medlemsföretag och partners. Idag är vi drygt 160 stycken medlemmar och partners som alla är med i det här nätverket som är Automation Region. Och jag vill säga att det gemensamma intresset för alla deltagare i våra medlemmar är ju intresserade av att utveckla kompetens, kunskap och utveckla automationslösningar i världsklass skulle jag absolut vilja säga. Och det är alltid från stora företag som ABB och Siemens och den typen av företag, men också IT-företag, konsultföretag, små startups och liknande, men alla har det gemensamma intresset där. Automation är ju ett område som är otroligt brett idag, så det är ju väldigt, väldigt brett område där vi pratar väldigt mycket mer om kanske industriell teknologi och den typen av teknologi där den installerade basen av automation och IT-lösningar som har funnits med oss sedan datoriseringen på 70-talet egentligen, där Sverige är väldigt långt framme, och när det möter den nya IT-teknologin så händer någonting väldigt speciellt, och det är just i den skärningspunkten som vi kallar för Intech eller industriell teknologi. Så det pratar vi väldigt, väldigt mycket om. Vi försöker samla det här och driva de här frågorna, och det gör vi på många olika sätt. Och att just vi har gått in i det här projektet och varför det är viktigt för oss är just för att det är en fråga som kommer upp när vi pratar med våra medlemmar. När vi samlas till konferenser och liknande så är det standarder som kommer upp på agendan. Det är otroligt viktigt för att man ska få det här att hända. Och därför är vi jätteglada att få vara med i det här sammanhanget tillsammans med våra goda vänner. Per är projektledare för det här projektet. Du kan väl berätta lite mer om det här forumet och projektet som vi driver. Ja, vi kan börja med, och jag tänkte jag skulle ge några ord om vidare här. Du har väl berättat mycket om det här nu, men att vi verkligen ska ge en goda exempel i tanken här med standardiseringen. Och agendan, så som du har berättat den med lite hållpunkter där, är ju att jag tänkte, som du sa, Daniel, ge en lite mer kort information om det här forum för standardisering. Och sen så har vi Sandvik, Syntel och en liten paus. Och sen så har vi Maja Berring från Chalmers som presenterar sin forskning. Och sen så har vi ett diskussionspass också där. Så vi tänkte vi skulle följa upp. Så att de frågor som dyker upp som vi inte får svar på direkt här. Och reflektioner och så kan vi ta med oss in i den här gemensamma diskussionen. Och så avslutar vi här vid 11:30. Planen då. Och det här forumet, tanken där, som du sa där Daniel, så har vi sett att det finns ett behov av att få stöd i hur man ska tänka kring standarder och förstå vilka standarder det finns och så. Så då skapar vi det här forumet med stöd av Vinnova under det här första verksamhetsåret. Och tanken här med forumet är att vi ska samla olika aktörer från svensk industri. Och dels är det då experter som kan standarder, SIS bland andra, högskolor, universitet och andra representanter från industrin. Men också då tillverkare och användare av digitaliserad utrustning som då behöver nyttja standarder. Så att få ihop det här nätverket i det här forumet är förhoppningen, och att vi då ska kunna ge ett praktiskt stöd från det här nätverket. Och hur, det är en sak vi utvecklar då, men workshops har vi haft under året, seminarier, lite coachning och
informationsspridning på olika sätt för att stödja det här. Och målet är ju att vi ska hjälpa svensk industri att faktiskt ta till sig fördelarna som finns med digitalisering. Och nyttja de standarder som finns till dess fördelar. Så att man verkligen drar nytta av allt det arbetet som har lagts ner i standardiseringen. Och vi som står bakom det här forumet som har skapat det här initialt. Och det är inte vi som ska vara forumet totalt sett. För det ska ju då bli många fler parter. Men från RISE är det jag som sagt leder projektet. Och så har jag lite kollegor som inte är med här idag. Men vi kan väl bara gå varvet runt och säga hej, tänkte jag här. Från KTH har vi Gunilla. Hej, Gunilla. Jag har jobbat med informationsmodellering och modellbaserat arbetssätt och standarder. Många, många år forskat. Så har vi Thomas Lundholm också från KTH. Ja, Thomas Lundholm. Också på KTH inom ett centrum som heter PMH Application Lab, eller PMH Application Lab, där vi jobbar med drivlinjetillverkning för tunga fordon. Och jag är mest engagerad då i frågor kring smart tillverkning. Och Charlotta, jag vet inte om vi har med oss Charlotta nu. Hon hade lite problem att komma in i mötet. Okay. Kanske... Ann-Sofie tar vi först då. Ja, hej. Ann-Sofie Sjöblom från Svenska institutet för standarder. Jag är projektledare precis inom det här området, smart industri. Och har motsvarande standardiseringsgrupp inom det här området och ansvar för den gruppen. Sen jobbar jag även inom robotik och additiv tillverkning och ansvarar för de grupperna. Ja, jättebra. Vi får se, Charlotta ansluter väl strax då. Daniel då har redan presenterat sig. Så det är jättebra för oss att vi har med Automation Region med det stora nätverket som vi har där. Så ser det ut. Och det här forumet, vi startade i januari och vi har byggt upp en hemsida. Vi har, som är fortfarande under utveckling, skapat nyhetsartiklar. Sen hade vi en workshop i april och en workshop i maj som säkert en del av er var med på. Där vi fångade också för forumsräkning fångade vi lite idéer om vad som behövs. Så vi har den här workshopen idag där vi tänkte ge då mer konkreta goda idéer, exempel på arbetssätt kring standardisering. Sen framåt så har vi en workshop redan nu om några veckor, 17 november. Som vi kan berätta lite mer efter i slutet på dagen här. Och så har vi då tänkt också en workshop här i Q1. Exakt datum får vi återkomma till. Förhoppningsvis blir det ett fysiskt möte då. Så vi håller ju på att bygga upp det här forumet. Försöka förstå det här industriella behovet. Och baserat på det hitta vad är det vi ska erbjuda de här industriföretagen som vi har i vårt nätverk. Vad är det man vill ha? Är det coachning? Är det workshoppar? Är det kontakter till experter? Så det är någonting som vi försöker att forma fortfarande. Vi tänker då förutom workshoppar ta fram någon sorts enkel guide, hjälp för företag att veta hur de ska börja ta sig an det här med standardisering och hitta rätt information och sprida den informationen via en hemsida då. Och den hemsidan kan jag göra lite reklam för. Det finns ju en länk där som vi kan skicka i chatten sen. Men man kan gå in på ri.se, RISE hemsida. Och så bara söka ut och skriva forum standardisering så kommer man fram här. Och där finns det också inspelat material. Länkat till inspelade materialet från de tidigare workshopparna. Jag tänkte prata om... Multisource Digital Twin Configuration of Cutting Tools, vilket betyder att man kan bygga en verktygssammansättning som består av komponenter från olika leverantörer, vilket är det vanligaste som förekommer ute i industrin, att man har en adapter, olika delar som inte kommer från samma leverantör när man bygger upp ett verktyg. Och vi som tänker prata om det här är, hur det fungerar då? Bengt Olsson heter jag.
jobbar på Sandvik Coromant som produktinformationsspecialist. Och min kollega Mikael. Ja, Mikael Hedlund. Och vi har en bakgrund, jobbar mycket med standarder, så vi tänkte prata om en success story då, vad vi har fått ut av att jobba med standarder. Och går man tillbaks så var det ganska länge sedan Sandvik Coromant började den här resan. Den började under 1990-talet. När vi började fokusera på att driva fram en standard som var datorläsbar för att kommunicera information om våra verktyg. Så det hade inte att göra med att standardisera verktygen som sådana, utan mer om att standardisera hur vi kommunicerar informationen om dem. Och det var många utmaningar vi hade framför oss. Det var ju det digitala då mot papperskataloger som vi gjorde. Vi producerade kataloger varje år som bäst med lite extra blad när vi hade lanseringar och sånt. Och vi kände att det kommer ju krav att informationsuppdateringar ska vara tillgängliga snabbare, med en högre frekvens, och kvaliteten måste också vara mycket bättre om det är system som kommer att ta emot informationen. Det sitter ingen människa som kan begripa när man har flyttat decimalkommat på fel ställe, utan det kan bli verkliga tokigheter när det är en maskin som läser in sån information. Produktkonfigurationer som görs att datainformation om sådana ska vara också digitalt tillgängliga direkt, så att säga. De kraven kände vi kom då. Och vi hoppade på den resan och har jobbat hårt. Har kommit långt där och har fått mycket tillbaks av det. Men det är fortfarande små pusselbitar kvar. Så lösningen för att ta sig fram i den här resan har varit att vi samarbetar inom en ISO-arbetsgrupp. Tillsammans med våra industripartners och konkurrenter. Och det intressanta är att de värsta konkurrenterna vi har ute på fältet kan vara våra bästa vänner när det gäller att beskriva produkterna. Och vi kan verkligen enas där att så här vill vi ha det. Så det är faktiskt en intressant lärdom. Också som vi har i och med industriella revolution nummer 4 här, så känner vi att den här affärsmodellen där vi inte bara tillhandahåller de hårda verktygen, utan vi ska tillhandahålla en fungerande process i industrin för våra kunder som använder verktygen. Den har blivit mer viktig att kunna stödja digitalt. Det här är ju så vi jobbar historiskt med människor som hjälper till fysiskt, pratar och handmässigt besöker kunder. Men den här informationen ska också fungera nu. Att vi finns inne i kundens system och kan ta del av information från dem och kunna påverka, ge förslag på processförbättringar och sånt. Så att den här affärsmodellen blir faktiskt viktig, och se till att informationen flödar som vi behöver för att kunna förstå hur en process fungerar och hur den kan optimeras. Så vi levererar inte bara de stela, dumma verktygen, utan det är connected tools, kan man säga,
Det betyder inte att verktygen behöver ha någon sensor eller sändare i sig, bara att de har information om dem som kan leva ett tvillingliv under livscykeln. Så att system kan fråga de modellerna istället för att fråga den fysiska stålbiten. Och det vi tänkte prata om, först pratar vi om komponenterna, verktygskomponenterna, som kan beskrivas av den här verktygsinformationsstandarden ISO 13399. Och då kan man beskriva parametrar, properties och geometri. Det är en property file och en geometrifil som finns, och vi använder oss också av referensbibliotek för vokabuläret vi använder oss av, och ett referens, och vi använder referenssystem som den här standarden beskriver, att vi kan parametervärden kan också associeras till geometriska positioner på verktyget i 3D-rymden. Och det ger speciella effekter då när man ska bygga verktygssammansättningar. Så det här är i stort sett information som vi har skrivit i papperskatalogerna, och nu vill vi kunna skapa den här informationen elektroniskt. Tidigare när vi gav ut en katalog, då skrev man ju väldigt många sidor, och nu måste vi ju paketera väldigt många filer då om våra verktyg. Det är både den här property-filen, geometrifiler och andra saker. Så att det blir ju en någonting. Hur kommunicerar vi den mängd information så att det blir begripligt för en mottagare då? Och nummer tre handlar om den digitala tvillingen av ett verktyg. Det är när man bygger en verktygssammansättning, och då visar vi ett exempel på tool library funktionalitet, en molntjänst där man kan bygga ihop sammansättningar. Några ord om ytterligare arbete som pågår just nu i 13399 för att ytterligare stärka kopplingen mot shopfloor då. Utmaningen då, cutting tool till cutting tool component. Vi har den fysiska detaljen. Hur får vi då in all information i de här filerna, och hur samverkar den här geometriska informationen med parameterinformationen? Så det är en resa. Hur ska det där gå till? Gick jag baklänges där? Ja, av någon anledning. Det viktiga är då i datainformationsutbyte är språket man använder sig av och betydelsen av det man säger. Och det är där ISO 13399 kommer in, så att när vi pratar information så betyder det samma sak för både den som uttalar orden som den som lyssnar på orden. Det är viktigt. Och tittar man då på den här parameterfilen, ISO 13399 använder sig av filformat som STEP har utvecklat, och den innehåller då en lista med parametrar. Den måste ju vara tolkningsbar av mottagaren, så att då finns det då ett referensbibliotek som ISO har upprättat, så att man hänvisar, varje parameter hänvisas till en definition in i det här referensbiblioteket, så att tolkningen finns där. Och 13399 innehåller också en informationsmodell
så att informationen organiseras på ett begripligt sätt också. Och eftersom den här informationsmodellen är en, ska säga, den ursprunget är produktmodellen inom STEP, så att den har alla de möjligheterna som vanliga produktmodellen har. Den här länkar vi då massa information, typ det vi hade tillgängligt förut i kataloger, bilder och modeller. Vad ISO 13399 också gör, att den ställer krav på 3D-modellen, till exempel att vad den ska innehålla. En 3D-modell, CAD-system, STEP-standarden har ju väldigt många möjligheter, och ISO säger då att man ska använda referenssystem, koordinatsystem som är klassade på ett speciellt sätt. MCS är Mounting Coordinate System, det är för montering då av den här när jag bygger ihop verktygen. CSW, ett Coordinate System på WorkVisai, det är också montering, men åt andra hållet, där jag monterar mina skäräggar. Och på samma sätt så finns det information om vad som passar, vad den här passar till. Det finns också i parameterlistan, men det är vi har en referens till den här punkten då, eller koordinatsystemet med orientering. Så att när man bygger assemblet så är det väldigt rakt på för ett sådant system. Sakerna hittar sin plats automatiskt, om man säger så, utan att man behöver sitta manuellt och passa in dem. Och samma sak, så finns det information om de här 2D-ritningarna för äldre system också. Så att man kan bygga en tvådimensionell, det är för att stödja äldre system, tvådimensionell lösning. Då använder man olika layers. Det är också beskrivet i 13399 hur det ska gå till. Så att det är en extra specifikation hur man använder de andra formaten också. Plus sin egen specifikation då, hur man levererar en uppsättning parametrar. Har du någonting att tillägga där, Mikael? Vi växlar till utmaningen då. Det gäller att kunna utbyta all den informationen vi hade i papperkatalogen. Nu ska den finnas i en ZIP-filspaket. Och vi hade väldigt många produkter, 10 000-tals produkter i katalogen. Vi har faktiskt många fler produkter i den här ZIP-filen. Anledningen är att katalogen hade de säljbara produkterna. ZIP-filen kan även ha produkter som har utgått, för att kunder kan ju fortfarande ha dem, använda dem i sin verkstad. Så att de finns kvar där som referens, de går att använda. Så att en kund hade ju tidigare behövt spara, det räckte inte med det senaste, man behövde spara historiskt också för att täcka in information om sina verktyg man hade i verkstaden. Det kan man nu slippa. Så. Här saknades ett standardiserat sätt att paketera en sån här ZIP-fil. Så att här gick vi ihop några partners, konkurrenter. Inte på ett internationellt standardiserat sätt, men vi kom överens i industrin att om vi gör på det här sättet så borde det fungera. Så vi gjorde en specifikation som hette Generic Tooling Catalog. Och den innehåller de här delarna som jag visade. Det är produktdata, 3D-modeller, 2D. Och så innehåller ISO också ett regelverk för hur man kan komma fram till vad som passar till vad. En sök specifikation.
Vad som också behöver finnas i lådan för att man ska kunna efterlikna katalogen då. Dels för människan, om man vill kunna bläddra i den här informationen i något mottagande system, så vill man ju känna igen sig. Så det är en typ trädstruktur, hierarkisk struktur, där man kan leta sig fram till verktygsfamiljer och ner på grupper. Och där följer det då med ikoner och bilder för att göra den här begripligare för människan. Sen behövs den här hierarkin, klassningen, också för mottagande system för att begripa vad är det för någonting jag har fått, så att de vet vilken låda i sitt system de här grejerna ska hamna i. Så att det är även, inte bara för människan, även för maskinen behöver kunna förstå vad det är för någonting, varje del är för någonting. Så att en sån finns med. Och sen finns också en information om hela zip-filen. Ja, som en packing slip när man köper någonting på internet, så står det vad som finns i där. Vem, när skapades, när packades lådan och vad innehåller den? En sortimentslista. Och nu sa jag det i fel ordning här, men vem paketerade lådan också med där? Här ett exempel. Vi har jobbat med den här standarden 13399 för verktygen, och för att kunna få det vi ville, uppnå det vi ville, det skulle vara bra kvalitet, det skulle gå, skulle vara elektroniskt och det skulle gå, det skulle vara begripligt för ett mottagande system, och det skulle gå snabbare också, skulle kunna göra det här högre frekvens än en gång om året. Så har vi implementerat faktiskt standarden inne i våra interna system också. Så här är ett exempel hur vår arkitektur schematiskt ser ut. Vill du prata om den här, Mikael? Vi ser till vänster då. Produktutveckling, forskning och utveckling, R&D. Som använder PLM CAD, där vi styr våra begrepp enligt standarden, E-class och 1339 med flera. Där är ju en resa också att ta till sig de här begreppen och harmonisera och sådär. Så det är en mappning som är gjord där som är både stärkt standarden och stärkt begreppshanteringen internt för företaget. Och sen används den här standarden, begreppsmasterdatat, klasser och egenskaper när vi bygger de här produktdata för kund. Enligt den här standarden som vi har jobbat ihop med verktygsindustrin. Och resultatet är den här SIP-paketeringen. Och om man verkligen plockar ut alla produkter, så blir det 60 000 stycken dokumenterade i 200 000 filer. Så det är rätt mycket då, men man behöver inte ta emot allt såklart. Du hade en jämförelse med tiden. Att det, ja. Idag tar det 14 minuter ungefär för att få ut en sån här paket jämfört med kataloglösningen några år tillbaka. Det är inte alls gick att uppdatera lika frekvent och inte hålla uppdaterad lika snabbt. Det kommer in mycket på kvalitetssäkring också på datat. Data ska stämma. Och ni kan se att den här encoden då, som gör den här 13399 parameterfilen, den vi använder oss av. Det är den externa definitionsbiblioteket som ISO ger ut, som vi kör direkt mot. Och en fördel är att vi kan ju enkelt
i vår arkitektur i alla fall ha flera referensbibliotek och kanske flera versioner av schemat om det skulle vara så. Så vi kan, om det sker en förändring i ISO, så kan vi fortfarande parallellt göra paket av en äldre version och en ny version. För annars kan det bli väldigt svårt om ISO gör någon, eller någon extern gör någonting som inte är bakåtkompatibelt. Då har vi möjlighet att parallellt fortsätta med den äldre varianten också. Parallellt, så att det är bra. Man kan också säga att produktklassificeringen här, den gör en, den klassificerar sig själv. Det är portrettfilen som står för, som skickas in i den här klassificeringsmotorn, och då hängs den in i den här katalogträdet var den ska presenteras någonstans. Enligt det regelverket som vi kom fram till i industrin. Och vad händer med det här paketet då? Jo, det finns ju då tillgängligt för applikationer ute på fältet. Vi har en molntjänst, här ett exempel på en molntjänst, vår tool library, där vi dels har en katalog sökfunktion, man kan se vår katalog elektroniskt, och du kan bygga en verktygssammansättning. Den här har ju tillgång till hela vårt sortiment by default, så att säga, men man kan även ta in hela sortiment eller delar av sortiment från andra leverantörer, så att den kan populeras så att det går att göra en sammansättning som bygger på att komponenterna kommer från olika leverantörer i en sammansättning. Vad man också kan göra, man behöver inte ta in ett helt sortiment om man inte vill. Man kan också gå till såna här data broker sajter på internet. En stor i Tyskland är Tools United, där man kan hitta verktyg från olika leverantörer. Och där kan man då välja en komponent, och sen går man tillbaka till sin toolmaker, och då följer den med in, så man hittar det här. För de utnyttjar också det här SIP-paketet, så att man kan ta en produkt härifrån in i toolmaker. Man kan också göra likadant med på vår webbsida, gå och hitta en produkt och så tar man med sig den in i toolmaken och bygger ett assembly. Så att det finns olika sätt att titta på katalogen här inne och välja ut, eller man är på vanliga webbsidor ute på webben och hittar en produkt som man tar med sig in hit. Och de som är då kompatibla med den här ISO 13399 och den här generic tool katalog SIP konventionen då, så kan den informationen flöda in i ditt verktygssammanställningsprogram. Och vad som händer sen är att man gör en sammanställning som då också paketeras i en sån här box, så att den kan gå ut till, i det här fallet är det Acme Automotive som är mottagaren. Och här pågår också ett ISO-jobb just nu, där vi håller på och skriver en mer detaljerad specifikation hur den här sammanställningen kan kommuniceras, så vi verkligen får med all information vi faktiskt har i det här sammanställningsögonblicket, som kan vara användbart också för slutanvändaren. Och den digitala tvillingen då, som kommer till Acme Automotive, det är ju ett sånt här verktyg som kan se ut så här. Det består av en SCAR-bit och några Coromant-delar. Kunden köper ju hem de fysiska bitarna också, och sen gäller det att man bygger den enligt specifikationen då, tvillingen, man sätter ihop dem. Och slutsteget då i verktygsrummet är att man synkroniserar det vi vill ska hända, att man synkroniserar den digitala tvillingen med den fysiska konfigurationen, så att man ser den digitala som en spes, sen bygger man den fysiska och sen mäter man ju den fysiska. Vad fick jag för längd exakt?
och diameter exakt. Då kan man synka den digitala tvillingen så att den stämmer så att den blir mer fysisk, den blir mer instansierad, så den stämmer med den fysiska. Då har man skapat den här tvilling, digitala och fysiska, som kan göra nytta ute på verkstadsgolvet, hoppas vi. Att delta i ISO-utveckling, det vi har lärt oss är att det finns utmaningar. Man kan se det som att det är en väldigt långsam process. Att det är flera standarder, och sen är det här att konsensusprocessen kan vara väldigt komplext, men den är just att man måste komma överens om saker. Men den är också väldigt, den betalar tillbaks mycket slutet, och fördelar med att använda standarder, single truth, single source of truth, increased information quality, speed of information distribution, common view within company and across industry. Det är också någonting vi har uppnått. Och vi tycker då att det ger väldigt mycket, och det är roligt. Eller hur mycket? Kul och givande på flera sätt. Mm. Och som en liten sista reflection då. Så vi har märkt att ge full, att, vad säger man, att göra så mycket av digitaliseringen som möjligt, det betyder inte att all utrustning måste ha sensorer som våra verktyg, även om vi har några verktyg med sensorer också. Det viktiga är att man använder sig bättre av den informationen som faktiskt genereras ut i industrin för beslut. Så att det är det vi försöker uppnå också. Så det är någonting man kan tänka till. Vad kan den här informationen göra om den nu flödar över standardiserade interface i en modellbaserad värld? Det är underlag för bättre beslut som kan fattas ut i industrin och göra oss mer produktiva. Och sen undrar vi till er som har lyssnat. Kan ni se er själva delta i en sån här standardgrupp? Argumenterar för era behov, att de kommer att täckas in av nya standarder. Och vad är det för hinder som gör att man kanske inte har möjlighet att delta? Ser ni några sådana hinder? Det var två frågor. Får man hoppa in bara man, så där? Man kan hoppa in och bara säga ja. Ja, intressant. Jag är Jens von Axelsson förresten. Jag sitter på Vinnova normalt. Just nu är jag utlånad till regeringskansliet och arbetar med regeringens samverkansprogram för näringslivets digitala strukturomvandling. Och så där med standardisering är ju ett sätt att jobba med strukturomvandling, om vi kallar för det. Och jag har följt det här arbetet med Gunilla och Micke och många fler. Thomas Lundholm och alla då från KTH-sidan när jag satt på IVF. Det som var i RISE IVF. Eller, jag vet inte vad det heter idag faktiskt. RISE heter det bara. Och det har ju tagit ganska lång tid. 15 år minst. Gunilla, du kanske kan. Sen finns ju ett tidigare arbete. Stepparbetet har ju funnits ännu längre än så. Då, men alltså, vi är inne i ganska en tid där det är ganska många områden som blir utsatta, vi kan kalla för det, inte minst omvärldsfaktorer för digitalisering och så vidare. Och där man absolut kan se standardisering som en väg framåt, där många fler kan få affärsmöjligheter,
massor av olika typer av saker. Så att egentligen så är hur, jag har lite så här några frågor, men de behöver jag absolut inte svara på nu. Men den här resan som ni gjort inom 13-399, går den att snabba upp? Och sen, vad tror ni, vad är signifikant för ett område som skulle tjäna på en sån här standardiseringsresa? Det är bara en fråga som jag skulle vilja lägga på uppanpå era två frågor här, som jag skulle gärna vilja ha svar på så småningom eller om någon gång. Ja, resan är ju lång för oss eftersom vi var med och det fanns ingen standard av den kvaliteten vi behövde vid det tillfället. Så att det är ju, den biten finns ju redan gjort, så att det går ju mycket fortare nu för någon att hoppa på. Det finns exempel och den är i drift, om man säger så, implementerad. Så att det kan gå, och det finns företag som hjälper till och kanske till och med gör den här konverteringen av informationen åt dig också. Men den stora resan, det är ju begreppsvärlden. Man måste ha koll på sina begrepp internt först. Det är den resan som man aldrig kommer ifrån. Så att den måste man göra, den hemläxan. Ja, nu ska vi nog lämna över till... Jag tror att vi får tacka så jättemycket både för intressant och pedagogisk beskrivning, känner jag, av vad ni har gjort i den resan jag har. Och det är absolut så att det är en väldigt spännande resa. Vi tar med oss lite av de här frågorna till diskussionsstunden, tänker jag. Så för att inte skjuta allt för mycket på hålltiderna här, så tänkte jag lämna över till Ulf Karlsson då, som skulle prata utifrån det arbetet som de har gjort från Syntell mot Kockums bland annat. Ja, det är det jag har jobbat med. Jag var torpedare i början i flottan, sen började jag på FME och var med på torpedbyrån och kravställde och upphandlade information bland annat för Visby-korvetterna då för 25 år sedan. Från alla de leverantörer som levererar information till Visby-korvetterna. Och jag har jobbat då jättemycket med då marinen Kockums hela tiden och jobbat på FME och sen nu på Syntell då med, och åt Kockums med deras då standardisering och IT-arkitektur och också verksamhet vad de använder informationen till. Och man kan väl säga att det är en resa, precis som ni sa. Och vi började, alltså det stora avstampet för Kockums, det var när vi då började utveckla och upphandla Visby-korvetterna mitten på 90-talet, alltså förra millenniet, innan internet. Ni ser där uppe hur internet såg ut på den tiden. Men vad vi visste, och det kom ju från USA förstås i Försvarsmakten där, när man insåg att de utvecklade de avancerade systemen som har väldigt lång livstid, och att den data som togs fram i dåtidens datorer kommer säkert inte att hanteras i likadana datorer i framtiden. Så därför drog man den slutsatsen att vi måste standardisera informationen. Och då kom det här som heter KALS, som var ett begrepp för att standardisera digital information. Och det är precis som det kom ihop med CAD, Computer Aided Design. KALS står för Computer Aided Logistic Support. Och FME ställde då krav på Kockums att när ni upphandlar information till Visby-korvetterna så ska ni följa standarder, inte vilka format som leverantörerna levererar då, för de här korvetterna kommer att leva länge, och det var ett riktigt antagande. Så där var vi med och skrev och kravställde upphandling, och man kan väl säga då att det var SGML på den tiden som vi använde för att kravställa teknisk dokumentation. Det var STEP-standarder för produktdata. Och sen var det då ILS-standarder för underhållsdata som vi använde. Långt innan de flesta visste vad vi pratade om. Men många industrier svarade på det, så att vi har informationen digitalt och standardiserad idag för Visby-systemet.
Sen någon gång i 2005 så kom det som kallas för PLCS, som var då ett initiativ som inte globalt, där Sverige var mycket aktiva att leda då standardiseringen för att kunna standardisera all produktdata för en produkt över hela sin produktlivscykel. Och då har vi använt det då på Kockums som grund för integrationen mellan IT, alla IT-system och för att kunna utbyta data på ett bra sätt med andra leverantörer. Idag är det Industri 4.0. Och som ni ser då i Kockums så har vi då ganska många olika produkter. Vi har fokus på systemen, inte projekten, utan det är produkterna, produktinformation och system. För produkter sätts ihop och används i system. Och vi har många olika produkter i många olika generationer och varje produkt har en benägenhet att ha sin IT-miljö som följer med produkten under hela sin livstid. Därför är det så himla svårt att flytta informationen från den IT-miljön till en modernare IT-miljö eftersom informationen sitter fast i sina programvaror. Så jag tänkte det här PLCS, vad det var för någonting. Så här såg det ut om man gjorde en överblick på det 2000. Det här är från någonstans 95 när vi gjorde en broschyr på FMV som beskrev CALS. Och ni ser, det här är ju, skulle precis lika gärna vara det som vi idag kallar för Industri 4.0, fast med dåtidens teknologi. Men tanken var att vi har fokus på informationen, inte vilken teknologi vi använder. För den är ändrad, men har vi koll på informationen så kan teknologin låta sig ändras. Och sen måste jag, precis som Bengt och Mikael sa, och det kommer mycket om det här också. Om vi inte har oavsett teknologi, oavsett programvara, oavsett vad vi håller på med. Om vi inte har koll på våra egna begrepp så är det väldigt svårt att tolka vad informationen betyder. Så här är de mest grundläggande begreppen utlagt över en slags utvecklingsmodell och lite livscykel för fartygsbyggeri. Och som ni ser, det är ju ett system på hög nivå. Men om vi går längst ner i V-et så är vi det Bengt och Mikael visade. Alltså ett sånt här system består av en otrolig mängd olika tekniska produkter från en mängd olika leverantörer. Och ska man få det där att hänga ihop, så förutsätter det standardisering. Och egentligen är det så, mina herrar och damer, att standardisering är inget nytt för industrin. Standarder har alltid varit grunden för industriell produktion. Skillnaden nu är att vi har standarder för digitalisering, vilket är tämligen nytt. Men alltså standard är inget nytt i industrin. Annars är ju hantverk, om det inte är standarder, så... Så man kan säga Industri 4.0, det handlar om digitala standarder, alltså standarder för digitalisering, vilket är, skulle jag vilja säga, väldigt nytt. Och man kan väl då jämföra med legobitar, för det Bengt och Mikael pratar om, det är de minsta legobitarna som vi har för att bygga en hel korvett. Och det blir många legobitar i en hel korvett, och de måste ju passa ihop. Och där är standardiseringen jätteviktig. Det andra aspekten som är väldigt viktig med det här, det är att ska vi ställa om industrin så är det mycket, mycket lättare att ställa om en industri där produkterna bygger på standardiserade legobitar. Vi kan ju bara tänka på vilket arbete det är att ställa om bilindustrin idag ifrån då, fossila bränslen till el. Därför att det är inte speciellt mycket legobitar egentligen som är standardiserade fullt ut, utan det är ett himla jobb. Så med standarder och standardisering så blir det också enklare att ställa om industrin. Telekom är ett bättre exempel på att man använder standarder än vad det är i traditionell industri. Vad blir då utmaningen om vi tittar på sådana här komplexa system? Det här är ju en extremt förenklad bild om vilka olika då programvaror som man använder i utvecklingen av korvettsystem med information från alla dessa olika leverantörer över olika generationer. Så det är en väldigt komplex IT-miljö där varje IT-miljö lever i princip ihop med sin generationprodukt.
på Kockums. Och på andra som utvecklar liknande komplexa system förstås. För att reda ut det här så gjorde vi väldigt tidigt i PLM, våra första PLM-projekt 2010-2011 den här metaforen med en pyramid som är en extremt enkel arkitekturmodell. Det är ju bara ett antal skikt som vi pratar om. Grunden är begrepp och termer. Om vi inte har koll på språket så vet vi inte vilken data och information vi hanterar i våra processer. För processer som skapar och använder information och organisationen använder olika då verktyg för att arbeta med informationen. Och det här är ju då toppen på ett isberg, för tyvärr är det så att de flesta ser bara då. Och med tool så avser jag här då IT och mjukvaror och programvaror. De ser bara programvaran. De ser inte resten i den här pyramiden. För ändrar man i ett skikt i pyramiden så påverkas de andra skikten. Och det är ett väldigt stort problem i mycket verksamhetsutveckling. Att man bara tar ett skikt i taget och tittar inte på hur det hänger ihop med de andra skikten. När man förändrar en verksamhet. Man omorganiserar, man utvecklar processer, man byter verktyg. Datainformation, det är väl integrationer då som man håller på med på IT-avdelningen, och begrepp och termer är det väldigt få som överhuvudtaget håller på med. De här nivåerna hanterar vi då i Kockums arkitekturmodell som då en modell över IT-systemen, modell över organisation, modell över processerna, modeller över information, och där behöver vi inte ta fram någon specifik Kockums informationsmodell, utan där använder vi ISO-standarden PLC som informationsmodell. Som vi har mappat dem mot Kockums begreppsmodell så att vi kan tolka då PLCs generiska informationsmodell i ett språk som passar Kockums och Kockums fartyg. En viktig sak här i digitaliseringens tidvarv, det är att vi verkligen förstår skillnaden mellan data, information och begrepp och hur de förhåller sig till varandra. Det finns teorier bakom det här som beskrivs med det som kallas Ogdens triangel eller den semiotiska triangeln till vänster, som är väldigt central idag i utvecklingen av URSM-standarden som ISO och IEC håller på att utveckla som en referensmodell för smart industri. I den ingår väldigt mycket semantik, och då bygger det på den triangeln till vänster, och att vi verkligen skiljer tydligt på de här tre olika begreppen och förstår hur de förhåller sig till varandra. Det här är väldigt lika med inom elektriciteten när den kom. Elektriciteten, om man inte hade varit överens om begreppen spänning, resistans och ström och hur de förhåller sig till varandra genom Ohms lag, då hade inte elektriciteten blivit speciellt mycket om man inte hade förstått de grundläggande begreppen som nästan alla idag förstår och kan räkna på. Vad är strömspänning och resistans? För då blir det effekt om man förstår det. Det här hanterar vi ju då i Kockums arkitekturmodell genom att vi har en begreppsmodell som vi mappar mot informationsmodellen som är PLCs informationsmodell. Och som vi sen då när vi bygger integrationer mappar mot de olika datamodeller som finns för de olika IT-systemen. Så att man måste förstå och hantera de här begreppen på rätt sätt. Och det är också någonting som vi då lägger grunden för i URSM-standarden. Att man verkligen skiljer på de här begreppen. Den här bilden visar kort då liksom vad gör begreppsmodellen. Hur den skapar ett gemensamt språk, och det är precis som Bengt och Mikael sa, om inte det egna företaget har koll på sitt eget språk så är det väldigt svårt att utbyta information med andra företag. Och det så gäller också för den nya URSM-standarden, att om man inte har ett eget väldefinierat språk så kommer man inte kunna använda den standarden, för det utgår från, ska man kunna utbyta information med andra så måste man ha rätt begrepp och kunna mappa dem mot standarden, precis som Kockums har gjort emot då PLCs informationsstandard. Om vi tittar lite närmare på den här triangeln
så ser vi då att det utgår ifrån ett verkligt fenomen. Det kan vara en kustkorvett, det kan vara en ubåt, det kan vara en stol, det kan vara en svarv, det kan vara ett stål. Men ett verkligt problem som vi vill då avbilda och förstå på en nivå som behövs. I förskolan så kollar man barn att de gör något som kallas för huvudfoting. Det är en tillräckligt bra representation av en människa. Så det är alltså en representation av verkliga fenomen. Begreppet är hur vi uppfattar och tolkar det fenomenet. Och vi använder då symboler, det är alltså språk, data som vi har för att kunna representera fenomenet. Och de här måste hänga ihop med varandra. Och det är det den semiotiska triangeln handlar om. När de här tre hörnstenarna är på plats, då uppstår information i processningen av det här. Så information är det som uppstår i mitten här. Och det här är då väldigt viktigt att förstå hur det fungerar för att lyckas med digitalisering. Och det är väldigt liten IT-fråga egentligen, faktiskt. Det är väldigt liten IT-fråga, för det är verksamheten som skapar och använder information, inte IT-avdelningarna. Så här ser då en begreppsmodell ut på Kockums som är väldigt mycket kärnan i det man gör i fartyg och anläggningar. Att man har utrustningar som har en placering någonstans. Alltså i CAD-modellen så det är den digitala tvillingen, för där ser man ju att pumpen är placerad på ett visst ställe i fartyget. Inget nytt. Det här var väldigt viktigt redan efter Vasaskeppet när man bygger fartyg. Var är saker placerade och hur påverkar det fartygets tyngdpunkt? Så därför har man då alltid i skeppsbyggeri haft ett väldigt fokus på var saker är placerade och vilka saker som finns var och på vilket däck och vad de väger. Så det är väldigt klassiskt då i fartygsbyggnad att man har då nummer och identiteter på utrustningarna, så de är inte identifierade. Sen är de i sin tur då kopplade till artikelnummer som är komponenter upp, som man vet vad det är för någonting. Men det är inte artikeln som är i fokus på ett fartyg, utan det är utrustningen som är placerad i ett rum. Utrustningen har ett funktionellt interface som ger en funktion till något system ombord på båten. Så det här är en väldigt enkel begreppsmodell, men den är väldigt viktig att förstå när man jobbar med fartyg och inte bilar. Därför bilar, där jobbar man med artiklar och artikelstrukturer, inte varje pryl var den är placerad i bilen. Och man kan ju se då att den här begreppsmodellen, den har vi ju då beskrivit i någonting som vi kallar för Kockums produktspråk. Det är ungefär 100 begrepp som vi behöver för att kunna effektivt kommunicera över hela produktlivscykeln om Kockums produkter. Det är tillräckligt svårt att få organisationen att förstå att de måste lära sig de här 100 begreppen för att effektivt kommunicera med varandra. Det är ju väldigt många olika yrkesdiscipliner. Men det är ändå en hanterbar uppgift och som har tagit mycket fart nu på senaste åren faktiskt, när allt fler och fler förstår betydelsen av begrepp och semantik. Det här är en del i då IT-arkitekturen. Ni ser de här olika delarna i pyramiden där uppe. Och så ser man, det, hur man arkitektoriskt jobbar på strategisk nivå, logisk nivå och operativ nivå. Det handlar också om en process, verksamhetsutvecklingsprocess. Det här, som jag sa, det är inte bara processutveckling, organisationsutveckling eller verktygsutveckling, utan alla de här fem olika aspekterna måste ju gå utvecklas parallellt så man gör rätt saker i rätt nivå och så det hänger ihop. Så det här är då en väldigt förenklad då utvecklingsmodell för man jobbar med verksamhetsutveckling när man har med alla de här aspekterna i pyramiden. Vilket egentligen är helt nödvändigt för att lyckas bra med sina investeringar, om man så investerar i organisationsutveckling eller köper nya IT-system eller ändrar sina processer. Så blir resultatet mycket bättre om man tar hänsyn till alla de här skikten och deras beroenden. För att hantera informationen på Kockums så har vi då Backbone som är en mjukvara som använder då PLCS som är den här informationsmodellen som kärnan för alla våra integrationer som vi har. Här visar vi några av de viktigaste systemen på Kockums som vi integrerar och utbyter data med. Men vi kan ju också med hjälp av standarden utbyta data med externa parter och kunder.
på ett standardiserat sätt. Sen behöver inte de ha PLCS, utan vi kan ju ganska enkelt förenkla och utbyta data i ett mycket enklare format med kunderna, tack vare att vi själva har koll på vårat eget format, så blir det så att man mycket enklare kan paketera och utbyta information med andra som inte använder PLCS också. De behöver möjligen kunna hantera XML för att det ska vara bra. Annars går det i Excel också. Så här ser PLCS-standardens huvuddelar ut. Och ni ser då att den har då life cycle stage, att den kan hantera information i olika då livscykelfaser. Och domäner, det är att det kan vara ingenjörerna, det kan vara underhåll, det kan vara testning, det kan vara produktion. För vi måste dela upp informationen i olika domäner för att det ska gå att komma åt och hantera den. Och sen fokus är då produktens miljö, produktens strukturer, design, aktiviteter som man utför med produkten, produktindividen och historia för produktindividen. Så PLCS täcker allt ifrån tidig design till då enskilda individer. Och det här har visat sig väldigt viktigt när vi pratar om digital twin, för då är det ju individerna som vi behöver kunna koppla till deras design. Så här ser då PLC, om man bryter ner det ytterligare, så blir det här PLCs begreppsmodell som togs fram då samtidigt med PLCs. Och det är den här begreppsmodellen som är grund då för Kockums begreppsmodell, där det blir en specialisering av de här begreppen. Så vi har ju, som jag sa, 100 begrepp som utgår ifrån den här modellen, vilket gör att vi kan utbyta information i PLCs begreppsmodell. Och så här ser då en del av PLCs informationsmodell ut. Här då med hjälp av SysML-notation. Och då är man nere på den mest detaljerade nivån där PLCs är och beskriver informationen. Och det är nog några hundra sådana här objekt, alltså klasser, som används för att beskriva informationen. Men då är vi nere på en datamässig nivå som vi kan använda när vi mappar mot olika datasystem. Så därför är det viktigt att förstå det här med begreppsmodeller och informationsmodeller och datamodeller för att förstå vilken nivå man arbetar på. Mitt namn är Maja Bering och jag blev klar med mina doktorandstudier i september i år. Och min avhandling och den forskningen som jag har jobbat med under 5 år fram till att jag presenterar min avhandling har titeln Från data till beslutsunderlag i tillverkningsindustri. Och det är det som jag kommer prata om idag i den här presentationen. Både vad forskningen har handlat om och vad det har kommit fram till. Och min ena forskningsfråga och de resultat jag fått fram handlar just om standarder och hur de kan, vad är det som gör att de tillämpas och används i produktion. Så för att ge lite bakgrund till mig själv, så jobbar jag och har intresse framförallt inom de här tre områdena, produktion och digitalisering och standardisering. Så inom produktion, så jag har en bakgrund som, jag har läst maskinteknik i Lund. Och när jag var klar med mina studier så jobbade jag i 2 år på Siemens Industrial Turbo Machinery här i Sverige och även under några månader på en fabrik i USA. Och sen så fick jag ett stort intresse för, jag märkte ju att industrin höll på att förändras, så att jag ville jobba ännu mer med den förändringen och kunna vara mer i framkanten av vad som hände. Så därför påbörjade jag mina doktorandstudier på Chalmers. Och jag jobbar även som fellow i World Economic Forum i deras grupp som fokuserar på hur digitaliseringen påverkar produktionssystemen och hur teknik, hur industrin ska hänga med i teknikutvecklingen. Inom digitalisering så tittar jag väldigt mycket på just tillämpbarheten. Hur ska de nya digitala teknikerna användas i produktionsområdet? Och jag har jobbat med 5G-konnektivitet i fabriken, men även digitala plattformar, digitala tvillingar och virtuella och modeller och simuleringsmodeller av produktionssystem. För standardisering så jobbar jag är med i SIS tekniska kommitté
280 som flera av de andra som är med här idag. Och också då jobbar med motsvarande grupp inom ISO som fokuserar på digital manufacturing. Så jag har varit med där halvvägs igenom mina doktorandstudier. Och det ledde också till att jag hade ett forskningsutbyte på det här institutionen i USA som jobbar specifikt mycket med standarder och standardisering. Och under den tiden, de 6 månaderna som jag var där, så fick jag ännu mer fokusera på tillämpningen av standarder och hur standardutveckling går till. Och som jag nämnde så presenterade jag nyligen min avhandling och blev klar med mina doktorandstudier. Och fokus för mig är på hur digitala tekniker kan tillämpas för industrin för att man ska kunna hänga med och vara en del av den digitala transformationen som vi ser både i tillverkningsindustrin men också i samhället och industrin i stort. Och jag tycker att det är viktigt att kunna demonstrera tillämpbarheten, att visa på hur teknikerna ska kunna användas. Så att man utgår från problem som man ser i produktionsområdet som man kan lösa med digitala tekniker och där standard också är ett hjälpmedel. Så jag har då formulerat forskningsfrågor utifrån vad är det man behöver utifrån data beroende på vilket typ av beslut man vill ta, vilket fas man är i produktionen, hur datan ska presenteras och därmed hur den ska samlas in. Men också hur standarder, det finns ju många standarder idag som vi har varit inne på, också med de andra som har presenterat. Men däremot så är frågan, vad är det som gör att de tillämpas och hur blir de användbara för tillverkningsindustrin? Och min forskning är då, den är orienterad kring hur saker och ting kan tillämpas och det är så jag också har arbetat då i mina forskningsprojekt, att jag samarbetar med företag från industrin för att titta på deras problem och se hur kan tekniken tillämpas och användas. Så i dagens läge så kan jag få den mesta informationen som jag behöver direkt i min telefon. Jag kan veta min ekonomi, jag vet hur många steg jag har tagit i på en dag och jag kan även veta vad mina vänner har till middag. Jag har ett konstant informationsflöde och kan veta vad som händer runt omkring mig. Och det är ju tack vare den digitala förändring som pågår. Och det här påverkar ju oss privat och i hur vi lever och vi får ju på något sätt anpassa oss och ta till oss hur vi vill använda den här tekniken. För den utvecklas och den finns där och den kommer påverka hur vi gör saker. Och idag så ser vi de företagen som mer eller mindre förs digitala som Amazon, Robinhood, Google och Spotify. De får ju på så sätt en annan typ av förutsättning att kunna använda data och information med hjälp av de digitala teknikerna och kan anpassa sina beslutstaganden utifrån att de har datainformation tillgängligt. Och den digitala transformationen påverkar inte bara oss som privatpersoner eller de nya företagen, utan vi ser ju också en påverkan på mer traditionella industrier som tillverkningsindustrin, som nu då går mot en fjärde industriell revolution, där vi ser att fler saker i fabriken ska kunna kopplas upp mot varandra och man ska kunna använda data från det verkliga systemet. Och för att förankra vad jag själv fick det här intresset från, så tar jag tillbaka igen till den fabriken där jag jobbade efter att jag var klar med mina ingenjörsstudier. Jag jobbade med att ta fram investeringskalkylen för när vi skulle investera i en ny maskin eller en ny teknik för fabriken. Men i de här besluten så var det ju oftast väldigt mycket antaganden vi gjorde, att vi fick anta vår kapacitet och vårt behov. Och i de här projekten så blev det ju många gånger att vi fastnade i att när kommer den här investeringen bli, när kommer vi känna tillbaka den investering som vi har lagt i att investera i den här nya tekniken eller den nya maskinen. Så att
för oss som tog fram underlaget och framförallt den som skulle ta beslut baserat på det här om vi skulle göra en investering eller inte. För de flesta involverade så blev det ganska mycket av en frågetecken att vi fick estimera och resonera oss fram kring hur väl den här investeringen skulle kunna betala sig tillbaka sig över tid. Så det jag tycker är intressant här att hur skulle man istället då kunna ha data tillgängligt i en operationsfas under produktionen och veta hur vår faktiska kapacitet och produktivitet ser ut. Men även i en underhållsfas att man kan använda historisk data för att förstå hur systemet fungerar över tid. För att bättre kunna planera och undvika att vi har maskinstopp och produktionsstopp. Eller också i designfas att vi kan ha information tillgänglig om till exempel en maskin i, redan innan vi investerar och implementerar den och kan utreda hur den på bästa sätt ska kunna passa in i våra produktionssystem. Och också i en designfas av ett helt produktionssystem att man redan på tidigt kan ha den virtuella representationen för att förstå hur det här systemet kommer se ut i verkligheten och att man kan involvera de som ska jobba i det här systemet och på så sätt hitta en lösning som passar produktionen. Så det här är frågeställningar som jag tyckte var intressanta utifrån den erfarenhet jag själv hade från industrin när jag påbörjade mina doktorandstudier. Och de frågeställningar som jag har jobbat med är hur, om man pratar om produktionssystemet så har den liksom olika livscykler och där har jag fokuserat på designfas, produktionsfasen och underhållsfas. Och frågan jag ställt här är om det spelar någon roll beroende på i vilken fas man tar beslut, hur man vill ha data insamlat och hur den ska presenteras, om det skiljer sig åt mellan de olika faserna. Men också den här andra frågan att för standarder som ska möjliggöra informationsutbyte både inom en organisation men framförallt mellan organisationer. Vad är det som gör att de kan användas eller används av tillverkningsindustri för att kunna dela data? Så lite mer för bakgrunden att vi ser ju i produktionssystem att det är en att det sker en förändring i hur informationsflöden sker. Traditionellt sett så har man ju förklarat informationsflödena väldigt mycket utifrån den här automationspyramiden där information går från den lägsta nivån upp till den högsta nivån med vårt affärssystem och sen tvärtom att den skickas ner igen från den högsta nivån ner till den lägsta. Så att vi har de här väldigt hierarkiska strukturerna där informationen delas på det här sättet. Och i alla fall är det så här vi har förklarat det. Och nu så ser vi ju snarare i produktionsområdet att vi vill kunna koppla ihop och decentralisera informationsflödena. Att man ska kunna koppla ihop personer som behöver eller utrustning som behöver informationen oberoende på var någonstans man befinner sig i den här strukturen eller på vilken nivå man är. Så att man vill kunna koppla ihop de olika punkterna oavsett hur hierarkin ser ut eller vilken nivå informationssystemet befinner sig på. Så nu kommer jag gå över lite mer på de exempel och resultat som jag har jobbat med under min forskning. Ett av de första projekten jag jobbade med, där undersökte vi hur 5G-teknik ska kunna användas i en fabriksmiljö. Så vi samarbetade med Ericsson och SKF, där Ericsson tillhandahöll 5G-tekniken och SKF mer tillhandahöll produktionsmiljön. Och för att undersöka hur ny teknik som 5G ska kunna användas i fabriken och vad som på så sätt blir möjligt att göra i fabriken, så formulerade vi och utvecklade 4 olika demonstratorer för att visa på hur kan 5G-tekniken hjälpa i de här olika områdena. Och jag kommer nu framförallt fokusera på det som här kallas för mobil konnektivitet och stationär konnektivitet. Så vad vi gjorde då i det här projektet var att koppla upp en maskin och också operatörer som på så sätt då skulle få informationen tillgänglig från maskinen.
när vi påbörjade det arbetet så visste vi från början att det fanns vissa datapunkter som det var ett intresse av och som man på sätt och vis redan använde i den här organisationen. Men däremot så visste man inte hur kombinationen av dem, att man skulle kunna se trender om man analyserade flera datapunkter samtidigt, om det skulle kunna ge mer förståelse för produktionssystemet. Så att vi kopplade upp den här maskinen både med befintliga system och den data som redan fanns i maskinen, men även med flera nya sensorer som till exempel skulle kunna mäta temperatur och olika flöden i maskinen. Så att vi samlade in flera olika datapunkter och utvecklade då. Vi hade redan en applikation som var tillgänglig för operatörerna som användes i det här produktionssystemet, men vi lade till några fler funktioner som skulle presentera data för operatören. Så de olika funktionerna vi tittade på var toleransen och vibration och cykeltider. Och tolerans då informerade operatören när man hade en risk för att producera utanför den tolerans som man hade satt för produkten. Vibration visar på hur vibrationerna förändras i maskin och cykeltiden, den faktiska cykeltiden per produkt. Och när vi utvärderade då med mottagaren, beslutstagaren i det här fallet operatören, hur man ser det här som användbart. Så i toleransaspekten här får man ju realtidsdata på att man faktiskt behöver agera. Så att för en operatör att kunna ha den här informationen tillgänglig oavsett var man är i verksam, ger då en flexibilitet och mobilitet och man kan påverka och ha rätt information oavsett var man befinner sig. Vibration identifieras som något som är viktigt för att kunna förstå beteendet i den här maskinen och kunna förutse när stopp skulle kunna uppstå och på så sätt planera bättre. Och cykeltiden handlar framförallt om att man förstår bättre hur produktionssystemet agerar i verkligheten kontra hur man har designat och hur man har tänkt att produktionssystemet ska fungera. Ett annat projekt som jag jobbade med där vi hade väldigt många, vi var ett ganska stort projektkonsortie och jobbade mer med leverantörskedjor. Där ville vi undersöka just hur digitala tvillingar är av intresse och hur de här liksom användarna i produktionssystem ser tillämpningen och användningen av det här nya konceptet med digitala tvillingar. Så digital tvilling är ju, det består ju av en verkligt utrymme, produktionssystemet och den virtuella representationen. Och här emellan så flödar det data som samlas in från det verkliga systemet som påverkar den virtuella representationen, men också då information som kan flöda tillbaka. Och här är också då ett steg där en beslutstagare kan påverka informationen som i slutändan påverkar också det verkliga systemet. Och en definition som används är att det som presenteras här, att digital information construct of a physical system as an entity on its own. Och vad vi såg var att, och det här hade jag också mycket diskussion under den tiden jag var på NIST och jobbade med dem om standarder, och det här är också en standard som håller på att utvecklas och är på gång att bli klar inom ISO-gruppen som jag är involverad i. Men vad vi såg är att det finns mycket intresse både från akademin och från teknikleverantörer och standardiseringsorganisationerna för det här området med digitala tvillingar, och man vill gärna hjälpa industrin att kunna uppnå digitala tvillingar. Men däremot har vi hittills sett ganska få exempel på faktiska, verkliga digitala tvillingar i produktion, i tillverkningsindustrin. Och det var det som vi frågade oss, att varför, kanske inte varför det är så, men mer vad är det för tillämpning och användningsområden som man ser som intressanta för digitala tvillingen, och vad finns det för möjligheter och utmaningar i det här området för tillverkningsindustrin. Så vi samlade ett antal företag som jag jobbade med i ett projekt som kallades Digitala stambanan.
där vi intervjuade dem för att förstå bättre, dels då hur skulle de definiera den digitala tvillingen. Och utifrån de som intervjuades så fick vi fram en beskrivning av att det är en digital och virtuell representation av antingen produkt eller produktionssystemet eller en del av produktionssystemet. Och för teknologierna som krävs för att bygga upp den digitala tvillingen så nämndes sensorer och tekniker för att kunna samla in data, men även 3D-laser skanning som används för att skapa den virtuella representationen och också teknik för att kunna hantera all data som man samlar in. Och för standarder så om en standard kan hjälpa i ett sånt här område så nämndes det att det är absolut någonting som ger en typ av support. Det kan visa på best practice av hur man tar sig an ett nytt område som digitala tvillingar. Och en av de som intervjuade nämnde ju det att alternativet till standarder eller guidelines och best practice är ju att man snarare får då utveckla allting på egen hand, och man ser väl exempel då på hur alla gör sin egna lösning och kanske möter samma utmaningar när man istället skulle kunna dela mer mellan varandra och hjälpa varandra på så sätt. Och för potential och utmaningar, potentialen, så ser man ju att kunna representera och dokumentera sitt produktionssystem digitalt och även att kunna simulera och testa olika scenarier redan innan man gör en implementation. Även det prediktiva, att man kan förutspå och förstå mer hur ens system skulle kunna agera och lära sig från systemet. Men även i en fas där man kan fortfarande påverka produkten för att man jobbar mer digitalt och ska kunna dela det här mellan kund och leverantör och ha ett bättre samarbete. Och för utmaningar så lyftes kompetensbristen, att man inte har rätt typ av kompetens för att jobba med det här området, och även i form av resurser och tid som också kopplade så sett till kompetens, så att säga, till liknande område. Och många av de som vi jobbar med i det här projektet är också små och medelstora företag som har begränsade resurser och tid att kunna jobba med den här typen av teknikskifte. Men även acceptansen från ledning att göra investeringar i en ny teknik och förstå hur det kommer ge värde tillbaka till verksamheten. Så nu kommer jag gå in på det sista exemplet som jag har jobbat med, och det här är kopplat till maskinrepresentation och kopplat till steppstandard som Bengt pratade om tidigare idag. När vi har en maskin så vill vi ju gärna skapa en virtuell representation för att kunna testa och förstå hur en produkt ska kunna tillverkas. Och att man kan planera det redan i den digitala och virtuella modellen. Och då bygger man ju in väldigt mycket information i modellen som man använder. Och idag är det flera olika mjukvaruleverantörer som erbjuder den här lösningen. Och man kan utveckla det i alla de här olika programmen. Och det problem som man idag som många då känner är att man använder ju sällan samma program ens inom samma organisation, utan det kan vara olika, och framförallt i gränssnitten mot kund och leverantör så använder man många gånger olika system. Och med standarden som kallas för STEP, ISO 10303, så finns det, vi stödjer ju just delningen av data, men inte för all data som man bygger in i modellen, utan vi har sett att det fortfarande har funnits en utmaning i att kunna dela den kinematiska datan kopplat till maskinmodellen. Så det vi jobbade med i den här studien var just att utveckla ett tillvägagångssätt hur man ska få ut all information som man har byggt in i sin modell och översätta den till STEP-standarden. Så det var det vi jobbade med här och visade på med ett case där vi hade en maskinmodell byggd i PTCs
mjukvara Creo, där vi kunde ta ut båda dataströmmarna och sätta ihop det igen till i en fil med representation utifrån STEP-standarden, så att vi har en komplett modell med all data från vår maskinmodell i STEP-formatet som sen kan då delas med andra aktörer eller inom vår egen organisation som använder en annan mjukvara. Och för att komma tillbaka till mina forskningsfrågor, det jag har sett då i designfas är att det är viktigt att ha bra representation på data, att ha verklig data, att vi vet men att man har en bra representation av den data man ska använda för att kunna använda den i en designfas. I operation, i mer produktionsfasen så är det viktigt att ha mycket data och kunna ha det vid rätt tidpunkt för att kunna agera. Så här är mycket mer handlar om hastigheten och att kunna ha det vid rätt tillfälle. Och i underhållsfas så handlar det om historisk data, att kunna ha mycket data, att kunna förstå sitt system och analysera över tid hur systemet beter sig och planera och agera utifrån det. Och slutligen så kunde jag säga att i alla livscykler så är det viktigt att kunna ha rätt data och att det presenteras på rätt sätt. Det var något som vi såg i det exemplet med den uppkopplade maskinen och operatören, att det är viktigt att samarbeta mellan den som är teknikleverantören som utvecklar den tekniska lösningen och den som ska vara mottagare av data, så att man får det presenterat på rätt sätt och kan använda sig av den i beslutstagande. Och för den andra frågan, vad det är som gör att standarder, interoperabilitetsstandarder, används. Det vill säga är ju framförallt att de finns. Det är inte så att vi har på det sättet en brist på standard, utan det är snarare hur kan de tillämpas. Och i exemplet med maskinmodellen så ser vi ju att det finns en typ av brist på kanske vilja och intresse för att utveckla den kompletta lösningen, att kunna översätta data från en maskinmodell till STEP-formatet. För idag så finns det redan vissa delar som översätts automatiskt med deras programvara, men inte den kompletta datan. Så frågan är ju här om de har en typ av inlåsningseffekt, att man vill att man ska stanna inom en programvara, men det gör det svårare för tillverkningsindustrin att faktiskt använda sig av det, och det blir väldigt tidskrävande att dela information inom organisationer och mellan. Och sen i det fallet som när vi tittade på leverantörskedjor så ser vi mycket att många gånger så är det är större aktörer som bestämmer hur information ska delas. Till exempel är det i standarden att man har bestämt på en högre nivå i leverantörskedjan hur man vill dela information, och så får de andra aktörerna anpassa sig. Men sen att det är också viktigt att ta hänsyn till och inkludera den tillämpningsområdet som man vill ha för en standard. Till exempel det vi undersökte då med den standarden för digitala tvillingar. Vad är det man vill kunna använda den till och hur ska den kunna hjälpa industrin? Och att det också i det fallet där det kan fungera att dela best practice och att dela insikter om hur man ska ta sig an de här nya områdena som faktiskt standarder kan hjälpa till och ge insikter på för en stor industri och inte bara inom ett enskilt bolag. Så jag ville faktiskt bara avsluta med att nämna ett projekt som heter Digitala stambanan produktion som har startat nu i september, som jag arbetar med och leder det här projektet, där vi fortsätter att undersöka just gränssnitten mellan aktörer, att vi tittar på leverantörskedjor. Vad är det för typ av information och data man behöver? Och hur kan de digitala teknikerna hjälpa här? Och bland annat är ju Sandvik och Mant med här som en aktör där vi tittar på just hur man ska kunna använda mer digitala lösningar kopplat till skärverktyg och de produkter som kunderna använder idag.
Och det är ett treårigt projekt där vi precis har startat igång nu.